Då sätter jag igång och löser de här tre ekvationerna. Jag tittar på vilken sida har jag flest x kvadrat. Ja, det är på vänstersidan. Så då tar jag och subtraherar med ett x kvadrat här på båda sidor. Vi ska se här minus x i kvadrat där och minus x i kvadrat där. Så då får jag två stycken x i kvadrat där, minus 18 som är lika med 0. Jag kan ta och dividera med 2 överallt här. Så får jag x i kvadrat minus 9 är lika med 0. Sen adderar jag 9 på båda sidor. Så får jag x i kvadrat är lika med 9 då. Och sen tar jag roten ur på båda sidor. Så får jag att x är lika med plus minus roten ur 9 som är 3. Så min första lösning är minus 3 och min andra lösning är plus 3.